mycket faktiskt dialekten. Det var jobbigt. Så, jag ljög ju när jag gick på provflyttningen och låtsades att jag pratade rikssvenska. Och då hade jag ju målat in mig i ett hörn där. Och fick ju fortsätta göra det med alla som var i Stockholm. Det också. Och när min mamma ringde från Malmö fick jag alltså smita ut i ett annat rum och bara här är jag, det är bra. Smita in och bara, tja, det är bra. Det var lite kul, det var lite schizofrent, men det är inte så fördelaktigt att ha dialekt i svensk film. Jag fick inte ens prata skånska i blod som utspelade sig i Malmö. De sa att min mamma och pappa var från Stockholm. Men min mamma och pappa är också från Stockholm. Nej, det var inte det som var jobbigast eller mest utmanande, det är väl att kanske, nej men man går ju in i rollen och lever lite i det där liksom. Det är väl alltid utmaningen, det är väl alltid att vara så trovärd som möjligt, tror jag. Det är väl det man strävar efter. Jag känner mig väldigt trygg under den inspelningen. Karin Fahlén var en fantastisk regissör, verkligen. Lite väldigt på henne. Och sen var det, i det stora hela var det ju bara helt fantastiskt för mig som kommer från ingenstans och får liksom arbeta med så pass fantastiska skådespelare. Det är en helt grym ensemble. Så jag var mest bara såhär, häftigt. Så tror jag. Skitbra. Och, jag tyckte också att manuset var fruktansvärt välarbetat. Den är så fin, filmen. Jag gillar verkligen den. Den är dynamisk på något sätt. Jag är väldigt glad att jag också kan vara en del av den. Vad betyder den här rösten på Rising Star? Alltså jag blev väldigt överraskad när jag fick reda på det. Och jag blev väldigt smickrad, vad ska man säga, liksom det är bara tack, verkligen. Men det kan ju säkert vara, jag menar vi sitter här och sitter och jag sitter i en soffa och pratar med mig själv. Det är väl säkert bra på många sätt. Nej men det är jättekul.